God morgon skulle jag vilja säga. Alltså, det är inte säkert att ni tittar här på morgonen, men jag är här på Halsnäs discgolfbane i Frederiksværk, Danmark, för att ta med er på en runda här på en tidig morgon. Och den här banan har fått väldigt bra betyg på judisk, framförallt den senaste tiden, för de byggde tydligen ut den från 9 till 18 för inte jättelänge sedan. Och första intrycket, ja, det är ett väldigt fint område här i början. Lite parkkänsla i början, finklippta fairways. Och så är det en del skog sen också, tror jag. Sån här fin, fin bokskog, så att häng med! Välkomna till hål 1. Ja, ni ser ju, fantastiskt hål 1. Innan vi startar igång så vill jag bara berätta att målet för den här rundan, i vissa andra videos har jag haft målet att slå 1000 eller bättre rating, men jag har inte hittat någon bra tävling som vi ska utgå ifrån på den här banan, så jag utgår istället från topplistan på judisk senaste 30 dagarna, och där har vi alltså bästa score 53. Och eftersom banparet på den här banan, vita slingan, det finns två slingor, gul och vit, men den vita är den svåra, är par 59 och bästa score är 53. Så att det ska jag slå i min tanke på den här rundan. Så jag ska alltså slå 6 under par. Så 7 under par eller bättre är målet att försöka slå på den här rundan. Och jag har ingen aning hur lätt eller svårt det är. Så att, men häng på! Hål 1 i alla fall. Vit slinga hål 1, par 3, 115 meter. Ni ser korgen stå en bit upp där. Man kan säkert flexa någonting, man kan nog gå en hajseflip. Men jag tror att jag kommer gå en hajsebomb över träden där, som faller ner mot korg. Ja. Hål 2, par 3, 108 meter. Ja, ni ser korgen som står rakt fram i gluggen i en liten kulle som går uppåt bakåt korgen. Så man kan nog trycka på ganska bra här, men 108 meter rakt, kanske lite nerför. Lite låg. Hål 3. Par 3. 112 meter. Och enligt kartan så är det egentligen bara rakt fram. Och ni ser en glugg där nere. Man ska rakt fram genom gluggen. Och sen så ska ju korgen ligga någonstans. Den är blind så jag ser den inte. Men rakt fram 112 meter. Ja, då är vi på hål 4. Och hål 4 är par 3, 81 meter, rakt fram genom den här fina, fina tunneln. Lätt uppför. Då kör vi. Hål 5. Par 3, 79 meter. Vi ska in i det mörka rakt fram och lite högre i slutet. Så att passa bra för en forehand eller någon flippy putter midrange. Då har vi gjort de första fem hålen. Och de första fem hålen var lite mer ute på de öppna. Lite mer parkhål, fina gräsfairways.
Nu har vi kommit in i skogen och jag märker att det är väldigt, väldigt mycket mygg här inne. Men vi kör på ändå såklart. Vi har kommit till hål 6. Och det här är fint. Jag vet inte om ni kan se, men sån här jättefin, god bokskog. Ja, nu kör vi. Då har vi kommit till hål 6. Och hål 6 är en par 4 som heter 190 meter. Och enligt vår karta här ska det gå rakt fram. Men svag sväng vänster hela vägen mot korg. Så jag tänker med 190 meter, det borde räcka att komma 110-120 meter ungefär. För att kunna ha läge för inspel, tänker jag. Så att, ja, vi kör. Kan vara bra. Ja, vi kom bra. Man ser inte korgen, men den står rakt mellan träden där. Lite nedför i en, liksom, en liten sänka. Att jag tänker mig kasta i luckan där med en lätt högersväng. Det kanske en forehand. Då är vi på hål 7. En fantastisk tunnel som avslutar bort till vänster. Det är par 3. Det är 106 meter. Så rakt fram, lätt vänster slutet. Ah, jag träffade den. Jag trodde den var perfekt. Då har vi kommit till hål 8. Och 8 är en par 4 som mäter endast 112 meter. Men det går väldigt kraftfullt uppåt. Och jag tror att vi ska, ja, en liten vänstersväng i början och sen en liten högersväng. Så lite av ett S-hål. Så mycket uppför och lite vänster. Den där blir nog bra. Ja, det såg ut som jag träffade det här stora trädet på vägen. Och ni ser ju korgen. Det är ju bara 30 meter rakt fram, så att det är bara att chippa fram den. Hål 9. 90 meter, lite nedför. Vi ser att det är 2 tior här. Här är gul, där är vita. Och det är vita vi kör på som är lite svårare. Så därifrån, härifrån är det bara dragkast med lite fade, tror jag. Enligt kartan. Och där är lite mer att man måste essa ner den. Ja, men vi kör på det. Ingen aning. Den är där nere någonstans. Jag tror att jag har en putt. Men jag vet inte. Ja, den var ju väldigt mycket bättre än vad jag trodde. Det var ett bra kast, men jag visste inte hur nära. Men ja, bra birdie. Ja, första nian, eller front nine, har vi gjort nu. Och än så länge en fantastiskt trevlig bana att spela. Otroligt vacker faktiskt. Otroligt vacker med den här bokskogen, även hålen ute på ängarna med finklippta fairways. Och jag har spelat riktigt bra. Jag vet inte exakt var jag ligger, men jag vet att jag ligger på bra på minussidan i alla fall efter front nine. Så att, ja, vi får se. Vi kör vidare här på hål 10. Och det är fortsätter här i skogen. Då står vi på hål 10.
Hål 10 är par 4. Mäter 135 meter endast. Och är format som ett stående J kan man säga. Det är upp och ner. Så korgen står där borta någonstans. Så ska jag upp förbi ett mandoträd. Runda mandoträdet. Långt ner vänster. Korgen står någonstans uppe i skogen där borta. Så en bra heist till början. Och sen ner mot korg. Jag träffade på mandoträdet men den studsar på rätt sida så jag kanske har någonting där ändå. Ja, som sagt, jag hade tur. Jag träffade på mandoträdet men studsade framåt in i banan på fairway. Det bästa hade varit att ligga 20 meter längre fram där så kan jag spela rakt ner. Men jag har faktiskt, trots att jag ligger här, så har jag en lucka upp mellan träden här mot korg, så att vi kör på den. Då har vi kommit till hål 11, mäter 85 meter och även här har vi två T-pads bredvid varandra. Den gula är mer rak, den vita som jag kör på är återigen ett Anheuser S-kast 85 meter. Ja, ska vi se om vi löser detta. Ja, här ligger vi inte bra alltså. Korgen står 30-40 meter rakt fram där. Det finns en liten lucka upp här. Det finns en liten lucka upp här. Ja, jag tror vi tar där. Jag tror den blev riktigt bra. Yes, då har vi kommit till hål 12. Par 3, 80 meter. Vi har rakt fram. Rakt fram i gluggen där. Och korgen står rakt fram och sen snett, eller ganska mycket direkt till höger. Så att här är egentligen bäst med fåren. Lite osäker om jag, eller om jag ska ta en flippig putt eller något. Ja, vi får se. Ah, den gick väldigt bra i början tror jag, men sen träffade ett träd och kickade vänster. Putt. Hål 13. Vi har återigen ett blindt hål. 71 meter rakt fram. Lätt höger. Men vi ska igenom gluggen rakt fram. Och sen tror jag att korgen står lite lätt till höger. Men 71 meter bara. Så att vi får inte kasta för långt. För det ser ut som att ni går ner för efter 40 meter ungefär. Hål 14, par 3, 68 meter. Otroligt mycket uppför. Korgen står, ni ser, uppe på toppen där. Men det är väldigt, väldigt mycket uppför. Så att, Då har vi gjort, ja,
14 hål. Och jag tror att det var sista hålet i skogen, så att vi är på väg ut till fältet igen med de resterande hålen, tror jag. Det ser ut så på judiskartan, men det har gått ganska bra förutom några små missar. Något missat kast från tee. Men ganska bra puttning och överlag bra kastning också, så att jag tror att jag har chansen att slå in mig där på topplistan. Och målet är som sagt att slå -6. Jag har ingen riktigt bra koll på var jag ligger, men någonstans i där tror jag att jag ligger, så att jag får kämpa på de sista hålen här för att klå det. Så att häng med ut på hål 15. Hål 15, par 4, 151 meter. Vi ska rakt ut på ängen här, men vi ska svänga ganska mycket höger, för man kan säga att det är dogleg vänster. Ni ser trädlinjen en bit fram, säkert 100, jag vet inte hur långt fram, men 100 meter fram. Då ska man runda det trädlinjen runt på högersidan och ner vänster igen. Så att vi måste långt högt åt höger för att få bra vinkel för andra kastet. Det är vid sådana här lägen jag ska komma ut där, men långt upp höger, som jag kan använda mig av en understabil soda faktiskt. Den kan vara grym. Ja. Jag ser, vi kastade där nerifrån. Vi skulle förbi det här och ner mot korgen som står där nere. Jag landade här med min soda, så att jag har inspelsläge. Då har vi kommit till hål 16. Och det är svårt att se här i kameran, för att det är par 3, 74 meter, helt rakt fram. Förbi den gula tee, den korta tee som ligger där. Och så 40 meter till ner i skogen där, så man ser inte riktigt korgen. Men ner i skogen, rakt fram 70 meter. Inte så mycket mer än så. Jag träffade någon gren. Alltså här måste jag ha väldigt, väldigt tur. Vi kastade ju 70 meter bort därifrån. In. Jag träffade grenarna i taket där. Men av någon konstig anledning så ligger jag 2 meter från korg parkad. Så att turbirdie. Men ibland ska man ha tur också. Hål 17. 144 meter. Ganska mycket uppför. Och första kastet ser ut som är också är liksom någon S-kurva för att kunna ha vinkel på nästa kast. Så att, jag tror vi ska upp ungefär 100 meter med en S-kurva. Ungefär. Man kanske också kan lägga ut sig lite mer till höger för att sen spela en Anheuser på andra kastet. Så att, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Hade ju ganska bra läge ut från högerkanten där. Både ett läge emellan träden, men man kan också kasta över träden. Så att, ja, det är bra. Framme vid hål 18. Det är par 3, ni ser korgen där framme. Det är endast 69 meter, så vi avslutar med ett kort hål. Rundan har gått bra. Jag tänker att vi får avsluta bra också. Det blåser lite nu, men rakt fram 69 meter.
Ja. Jag borde ha tagit mig betydligt närmare på hål 18 för att sätta birdien där. Men icke. Dock så har vi nu spelat alla 18 hål på Halsnäs discgolfbane i Frederiksværk. Och är ni någon gång i Danmark och i det området runt Frederiksværk så spela verkligen den här banan, för det är riktigt nöje. Jag kanske inte tycker att det är världens bästa tävlingsbana, men fantastiskt rolig och fin och varierande bana. Så att ta chansen och kom hit om ni är i området, för att den är kanonbra. Vad gäller målet på rundan, som sagt, jag har inte riktigt koll på hur det har gått, men jag har gjort mycket birdies och inte så mycket bogeys, så jag är nästan helt övertygad om att jag slog 53 kast, alltså 6 under par, och slog mig in där på topplistan för de senaste 30 dagarna. Så att, ja, stort tack för att ni följer. Prenumerera gärna för att bli lättare för mig och i fortsättningen att göra detta. Och jag hoppas kunna bidra med mycket fler videos i fortsättningen, så att skoj! Tack så mycket, hej!